Så Sverige, Dödskraschen vid en vårdcentral i Högdalen i Stockholm igår utreds nu som vållande till annans död. Det här uppger polisen till TV4 Nyheterna. Det var en kvinna i 80-årsåldern som backade på flera personer vid entrén. En kvinna i 90-årsåldern avled av sina skador och två skadades allvarligt men inte livshotande. Polisen har tidigare uppgett att man jobbar utifrån teorin att föraren tryckte på fel pedal.